Varmt, varmt välkomna ska ni vara till Stockholms Handelskammare allihop. Mitt namn är Daniela Waldfågel och jag är näringspolitisk chef här. Idag är det exakt 52 dagar kvar till det som av många har kallats för ett ödesval. Och den uppmärksamma kanske tänker, men hade vi inte precis ett ödesval alltså? Jo, det stämmer naturligtvis alldeles utmärkt. Och knappt har dammet lagt sig och så är det dags igen. För ungefär 13-14 år sedan så jobbade jag själv i Europaparlamentet. Och när jag var hemma på besök med jämna mellanrum här i Stockholm, då fick jag konstant frågan. Hur är det i EU? Eller när ska du åka tillbaka till EU? Som om EU vore någonting långt, långt där borta, men inte här. Sen dess så har det runnit ganska så mycket vatten under broarna. Perspektiven har förändrats, intresset har ökat, medvetenheten har ökat och relationerna har blivit långt många fler. Och det är viktigt, för i verkligheten så är det i princip så att Europaparlamentet är Sveriges andra parlament. Här stiftas lagar som blir direkt gällande för det svenska samhället, som sätter upp ramar och villkor och möjligheter för företag och för entreprenörskap. Och med det perspektivet för ögonen har vi bjudit in till dagens lunchdebatt. Vi ställer oss helt enkelt frågan, vad är det som står på spel? För Sverige, för huvudstadsregionen Stockholm och för näringslivet. Och med de orden vill jag återigen hälsa er varmt välkomna till Stockholms Handelskammare och lämna över ord och bild till min medarbetare och kollega Carl Göransson, näringspolitisk expert här på Handelskammaren. Varsågod Carl. Tack så mycket. Som sagt, Carl Göransson heter jag och vill också passa på att hälsa er alla varmt välkomna hit till Stockholms Handelskammare och våran EU-valsdebatt idag. Vi kommer börja med att titta lite mer övergripande på EU för att sen tratta ner mot Stockholm, mot Sverige och svenska företag och invånare och vad samarbetet innebär för oss. Jag vill börja med att välkomna vår panel upp idag. Vi har Lorenz Tovatt, Helene Fritzson, Said Abdu, Thomas Tobé, Sara Skyttedal och Abir Al-Salani. Varmt välkomna upp. Alla ska få ta sin plats här innan vi sätter igång. Så, som ni vet så står ju EU-valrörelsen fortfarande i sina startgropar. Och vi är ganska många, även här i salen, som fortfarande är rätt nyfikna på vad era partier egentligen vill uppnå med EU-samarbetet och vad ni vill uppnå med era kandidaturer. Så att vi ska ha ett litet pitchförfarande här tänkte jag, där ni på 60 sekunder ska få berätta varför publiken och de som följer det här genom andra kanaler ska rösta på just er. Nu har inte ni sett det, men bakom er har det precis dykt upp en timer. Den kommer räkna ner och när tiden är slut, ja då är den slut och då kommer jag bryta er. Och jag tänker be dig, Lorenz Tovatt, att börja först. Timern är igång. Wow. Okej, tack så jättemycket för att vi fick komma hit och debattera. Jättespännande, jag heter Lorenz Tovatt, jag är kandidat för Miljöpartiet. Man ska rösta på Miljöpartiet därför att de stora globala hållbarhetsfrågorna avgörs i EU och globalt. Och där är vi det partiet sen vi grundades har jobbat med hållbarhetsfrågorna och inte minst klimatfrågan. EU är idag ganska långt framme när det gäller klimatfrågan men är långt ifrån så hållbara som vi ska vara. Om vi ska nå klimatavtalet i Paris då måste vi skärpa EUs klimatmål. Utöver det så kan man rösta på oss för att vi är den extrema högerns motpol. EU ska inte gå i en riktning där främlingsfientlighet, nationalism får dominera. Utan EU ska vara en union av hopp, inte av hat. Tack! 7 sekunder kvar, snyggt jobbat. Du, innan du lägger ifrån dig mikrofonen har jag en följdfråga också. Vilken blir, eller vad blir mandatperiodens viktigaste fråga? Klimatet. Det kommer inte som en överraskning tror jag. Nej, jag tror inte det heller. Jag tror de flesta kunde gissa. Men det är så bråttom nu. Alltså klimatet går nästan inte att beskriva hur bråttom det är och klimatforskarna är väldigt tydliga med det. De orden ska jag tacka för dig, Lorenz, för du kommer tillbaka strax. Helene, nästa ut på tur. Varför ska man rösta på dig och Socialdemokraterna? Timern är igång. Tack för det. Jag har en bakgrund som skånskt kommunalråd och också en kortare tid i Sveriges regering. Så jag har både det lokala perspektivet och det nationella perspektivet med mig in i EU.
Det absolut viktigaste med EU det är att vi återigen fokuserar på det allra viktigaste i EU. För oss socialdemokrater så är det att stå upp för de demokratiska rättigheterna, ta fighten mot högerextremistiska partier, att se att det blir fler jobb i EU med schyssta villkor och såklart klimatutmaningen där vi också har en väldigt tydlig ambition att höja klimatpolitiken. Så Sverige behöver EU och EU behöver Sverige. Snyggt. 15 sekunder. Och då har jag en fråga till dig också. Vad blir mandatperiodens viktigaste fråga? Ni alla kommer få den, kan jag skvallra om. Och då ska jag krångla till det lite och säga att det är inte så enkelt att peka ut en fråga. Men låt mig säga, jag har pekat på tre. Men säg då så här, om vi inte klarar att bygga det starka demokratiska EU och hålla undan högerextremismen, då har vi ingen möjlighet att påverka några andra beslut. Så det är det absolut viktigaste för att vi sen ska komma fram. Said, jag frågar dig också. Vi drar igång timern där. Varför ska jag rösta på dig? Tack så mycket för möjligheten att komma hit. Mitt namn är Said, jag är Liberalernas andra namn på Europalistan. Kommer från Trollhättan, tidigare riksdagsledamot i arbetsmarknadsutskottet och näringsutskottet. Mina vänner, vi lever i en paradoxens kontinent. Och jag tänker att det är lika bra att ta tillfället att berätta det och prata just om Charles Dickens A Tale of Two Cities som en parafras för det. För Europa har inte mått så bra som vi mår idag och jag tror vi inte kommer kunna återkomma till det senare. Utan Europa mår bra, vi har aldrig mått så bra som vi gör idag. Det har aldrig varit så många som går till jobbet som det gör idag. Arbetslösheten har inte varit så låg som den är idag. Det finns jättemånga saker som är positiva med Europasamarbetet och det måste man vidhålla. Man ska rösta på Liberalerna ifall man tror att gränsöverskridande lösningar är den bästa vägen för att lösa gränsöverskridande utmaningar. Vi tror inte att vi kan lösa klimatet med lite lagom EU. Vi tror inte vi kan lösa de gränsöverskridande utmaningarna kopplat till terrorism och migration med lite lagom EU. Vi tror på ett fördjupat samarbete i EU och därför ska man rösta på Sveriges Europavänligaste parti. Tack. Sveriges Europavänligaste parti. Och vad blir mandatperiodens viktigaste fråga? Det är svårt att säga och peka ut en fråga. Jag säger demokratins fortlevnad, miljö, klimat och fria marknader. Tack, det var tre. Thomas, det är din tur. Jag snart säger timen, varsågod. Moderaterna är ju den konstruktiva Europakraften. Vi ser nu att vi har ett vägval framför oss. Antingen får vi ett Europa som går mot mer av splittring eller så håller Europa ihop. Men då måste man också lösa de centrala samhällsproblemen. Det handlar om att stoppa mycket av gränsöverskridande kriminalitet. Det handlar om att få en kontrollerad och ordnad invandringspolitik med både hjärta och hjärna. Det handlar om att lösa mycket av klimathotet med mer förnybart men också med mer av kärnkraft. Och avslutningsvis, vi måste också bygga framtidstro i Europa genom att fokusera på mer av handel, företagande och säkerställa att vi får tillväxt och välstånd. Europa är fantastiskt men har stora problem som måste lösas. Vad blir viktigaste frågan under denna mandatperiod? Jag tror att det kommer att vara invandringsfrågan. Alltså, löser inte Europa invandringsfrågan så kommer den att stå i vägen för allt annat viktigt som måste göras. Sara, jag tror du vet vad som väntar. Varför ska de rösta på dig? Och för att vi är just det här partiet som tycker att EU ska bli lagom igen. Kristdemokraterna tycker att det finns två stycken krafter som parallellt försöker slita i sönder EU-samarbetet just nu. Där det finns å ena sidan då de tydligt populistiska krafterna som inte försöker dölja att man vill göra just det. Men samtidigt så ser vi också att de federalistiska krafterna är på frammarsch som nu ser sin chans när britterna lämnar att trycka gasen i botten mot en europeisk superstat där man vill ha EU-skatter, man vill ha en EU-kontrollering av välfärden och en chockhöjning av den svenska EU-avgiften. Det finns en gräns för vad Europas medborgare kan acceptera i överstatlighet och går man över den så riskerar man också det som är kärnan och det som är bra med Europa. Och det saknas inte utmaningar i kärnuppdraget. Vi ser att protektionist krafter är på frammarsch och handeln är hotad både inom unionen såväl utom. Så att för att det är som är lagom igen så kan man rösta på Kristdemokraterna. Precis en minut. Imponerad. Och vad blir mandatperiodens viktigaste fråga? Jag tror att
en av de viktigaste frågorna handlar om hur vi hanterar den nya så kallade sociala pelaren som då är en överstatlig reglering av välfärdsområdet och hur mycket det blir av regler av det. Det tror jag kommer vara en jätteutmaning. Kommer vi diskutera... Problem heter det. Man brukar kalla det på politikerspråk utmaningar, men ska vara ärlig. Diskutera detta mer senare. Jag vill även fråga dig, Abir, vad och varför ska vi rösta på Centerpartiet och dig? Timern är igång. Som ett överlevande krigsbarn så är fredsbygget EU väldigt, väldigt viktigt för mig. Att behöva slitas upp från allt man känner, från det som har varit familj, den gatan där man lärde sig cykla och sparka fotboll. Det kostar alldeles för mycket i människolidande. Så fredsprojektets fortplantning är jätteviktigt. Men också de möjligheter som den europeiska unionen har inneburit. Jag har fått möjligheten att få komma hit som ensamkommande, att faktiskt skapa ett liv, ha tagit vara på den här gemenskapen och de frukter av samarbetet på europeisk nivå har gett. Jag har då syskon som pluggar i England, jag vet inte hur länge de får göra det tyvärr, men de här möjligheterna kommer inte alla till dels. Och det måste vi adressera i den europeiska unionen. De här left behinds, de måste vi se, de här utmaningarna måste vi ta tillvara på. Men också att ställa om till bättre miljöpolitik och tillvarata tillväxten, det är möjligt. Och fråga då, vad är mandatperiodens viktigaste fråga? Jag tror att det kommer bli den här diskussionen mellan de värderingar som finns på uppmarsch i Europa. Jag träffade Ungerns statssekreterare som helt ärligt berättade att den liberala demokratin suger och att han vill införa en annan typ av demokrati med ett annat prefix före. Och det tycker jag är ett stort problem. Vi kommer återkomma till den frågan lite senare. Innan vi kommer dit så tänkte jag att vi ska börja prata lite om EUs roll på mer övergripande plan. Hur stor ska unionen vara? Vad ska den fylla för funktion? En person som verkligen har gjort sin röst hörd i den här frågan är du, Sara Skyttedal. Du vill make EU lagom igen, står det på dina affischer. Vad innebär det här? Ja, det handlar ju just om att vi måste återgå till det som var grunden för EU när det skapades. Att se till att säkra freden genom att stärka vår välfärd, genom att riva handelshinder och se till att vi rör oss över gränserna för att skapa det gemensamma välståndet. Vi ser nu istället att många andra tycker att EU ska bli någonting som är långt mer än detta. Och som just föreslår att EU ska ha rätt att ta ut egen beskattning av medborgarna som tycker att EU ska gå in och reglera i välfärdsområdet. Och det här är någonting som är nytt sedan den tidigare mandatperioden där vi nu har en ny socialpelare som nu enligt kommissionen ska utmynna i regler som berör allt från socialförsäkringar till barnomsorg och utbildning, pensioner, minimilöner. Ganska stora politikområden. Det är inte lagom. Abir, du har bett om ordet. Jag kommer från just ett möte med EUs chefsförhandlare för Brexit, Michel Barnier. Och där sa han, hans tydliga budskap var, gå inte tillbaka, backa inte nu in i framtiden, utan försvara det här samarbetet. Försvara det gemensamma, gå rakryggade och ta konflikten. Jag tror att det är synd att KD har valt att backa in i framtiden istället för att ta samarbetet framåt. Det betyder inte att vi måste lagstifta på europeisk nivå om föräldraförsäkringen. Men någonstans måste vi också mäkta med och försvara till exempel aborträtten som står hotat, som är förbjudet i Malta, som är ett medlemsland. Said, tycker du att EU har blivit för stort? Som liberal så är jag verkligen en motpol till den beskrivningen av verkligheten. För liberalernas del så tror vi verkligen på att vi behöver fördjupa samarbetet. Och jag skulle vilja säga att det här är lite symptomatiskt. Alltså den formen av uppfattning skulle jag säga att man, när väl en tragedi infaller, exempelvis som den som var förra sommaren när vi behövde hjälp att släcka bränder, då helt plötsligt så vill man från många politiska håll gå med i det samarbetet. När det handlar om åklagarmyndigheten där flera partier nu har ändrat uppfattning så gör man det först nu eftersom man inser att det bara är vi och Polen och Ungern som står utanför. Jag skulle säga att det är en symptomatisk politik för att vi inte har mod att fördjupa samarbetet. Och i globaliseringens tidevarv så måste man inse vad har vi som liten öppen ekonomi i norra Europas utkant, vad har vi för roll att fylla i världen, i EU? Och likadant så vilken roll har EU i världen?
Och vi tror ju från Liberalernas sida, ifall vi ska ha en plats i den globala ekonomin, i globaliseringen, så tror vi att vi kan ha störst nytta via ett europeiskt samarbete. Och därför så är vi definitivt förespråkare för fördjupat samarbete på många områden och den sociala pelaren. Thomas. Det är som lite borgerligt mys efter alliansen det här, känner jag. Härligt. Jag tycker nog att vi har så att säga rätt och fel allihopa här, tänkte jag säga. Jag tror att det är otroligt viktigt att vi kommer bort ifrån de här debatterna vi har haft i varenda val till Europaparlamentet som är någon form av ja och nej till EU. Alltså, Moderaterna kommer att stå för att vi vill att EU ska ta tag i centrala sakfrågor. Och sen kan vi ha olika lösningar på detta. Jag håller med Sara Skyttedal om att vi ska säga nej till att EU ska få beskattningsrätt. Jag tycker inte att det är rimligt att EU ska få ökad makt över välfärdsfrågorna och så vidare, eftersom vi sköter dem bra här hemma. Men det finns ju riktiga problem som måste hanteras. Vi har en yttre gräns runt EU. Jag tycker att det är naturligare att vi får mer av en gemensam invandringspolitik. Så att vi får mer ordning på den, hitta en mer rimlig bördefördelning också för att dels kunna ge människor skydd, men också för att komma bort från den situation vi har just nu. Vi har jättestora problem med gränsöverskridande brottslighet. Det räcker inte med det vi gör här hemma med svensk polis och lagstiftning. Vi måste inse att vi måste bekämpa detta mycket tuffare på europeisk nivå. Klimatet är en annan given fråga. Det är klart att det är på det sättet att EU är en otroligt viktig kraft för att vi ska kunna bekämpa klimathotet. Så min förhoppning är att den här valrörelsen kommer att handla liksom lite mindre om den här gamla ja och nej till EU. Och inte heller faktiskt också ett evigt poserande över hur mycket vi är emot högerpopulister. Det är vi alla som står här. Det intressanta är vad vi ska göra för att åtgärda orsakerna till att populism växer i Sverige och i övriga Europa. Här tänker jag att jag ska tacka dig, Thomas. Och det känns som att det finns en ganska naturlig övergång till er två här. Ni talade tidigare egentligen, båda två i era första pitcher här, om att populism är framväxande och det är ett problem. Är det så? Och är det en ödesfråga framför allt? Men alltså för mig är inte det poserande faktiskt, Thomas. Tvärtom, det är på liv och död det som händer i Europa. Och jag menar ju att det här är en av EU-projektets stora utmaningar. Det riskerar på allvar att slita sönder om vi inte kommer ihop oss kring vissa gemensamma värderingar som faktiskt var unionens grund. Alltså det var ju fred, mänskliga rättigheter, det var ju det som var grunden för EU-projektet i början. Och nu ser vi då Polen och Ungern och de här länderna som ju håller på att slita sönder det inifrån. Och då är inte det poserande, utan det är väldigt, väldigt, väldigt allvarligt att vi ser den utvecklingen. Men får jag bara också svara lite kort på din ursprungliga fråga, det här med EU-projektet som sådant. Definitivt. Jag tror att klimatet egentligen är den fråga som skulle kunna ena också. Alltså här har vi en jättestor samhällsomvandling som ska ske. Det handlar om att investera i förnybar energi. Det handlar om nya och smarta fordon och mycket mer klimatsmarta fordon. Så att jag håller med Thomas om det. Det jag inte däremot håller med Thomas om, det är ju då hans eget parti. Alltså de har ju en väldigt dålig track record. Jag skulle skämmas ganska mycket om jag var moderat, för att de har liksom gjort det till en tradition att rösta nej på alla förstärkningar av EUs klimatpolitik de senaste 8 åren. Så att det är bra att du vill framåt i den frågan, men det har inte sett bra ut senast. Här tror jag vi gör utrymme för en snabb replik. Så min bedömning är att alla partier här, vi tycker inte att det är rimligt det som sker nu i ett antal länder som går i fel riktning, i populismens riktning. Vi är alla beredda att använda EU-budget för allt detta. Det är det som är min poäng. Alltså, låt oss nu inte göra Sverigedemokraterna och Viktor Orbán till den stora frågan för svenska folket. Det här valet handlar om hur vi som olika partier vill lösa samhällsproblem konkret. Och då är jag väldigt positiv till att Lorentz nu ändå lyfter upp då klimatet. För låt oss diskutera det. Det är klart att vi behöver ha väldigt mycket mer av förnybart. Men när FNs klimatpanel nu då pekar på att vi kommer inte att kunna klara klimathotet om inte världen får någonstans mellan 90-190% mer kärnkraft. Då menar jag att då måste det leda. Nej, vi ska ingenstans i IPCC står det. De skriver explicit att de inte rekommenderar länderna den ena eller andra energislaget. Eran politik provas. Det är väldigt smart. Då kan Thomas slippa stå och prata om den övriga klimatpolitiken eftersom han nämner kärnkraften. Det är liksom en väldigt smart skenmanöver från Thomas sida. Ett verkligt hot som vi måste lösa, Lorentz. För jag frågar dig, jag ska snart ställa en fråga till dig också, Helene, men Thomas, när vi ändå pratar kärnkraft, hur vill du att kärnkraften ska byggas ut inom EU?
Moderaterna har lagt ett förslag som innebär att vi tycker att vi på europeisk nivå ska fördubbla forskningen kring kärnkraft. Det är såklart för att vi ska få fram nästa generations kärnkraft. Vi vill förstärka energiunionen så vi kan börja exportera mer av el. Idag är det ett otroligt dåligt scenario som vi har framför oss med Tyskland som snabbavvecklar kärnkraften. Det ersätts alltså inte då bara med förnybart, utan det verkliga som kommer att ske nu är ju ett ökat beroende av ryskt gas. Och där tycker vi det är bättre, i alla fall vi kan börja exportera mer av el för att säkerställa att vi får en bättre utveckling både för klimatet men också säkerheten i Europa. Nej, Lorentz, nu får du lugna dig lite här. Helen, vad säger du? Behöver vi mer kärnkraft i Europa? Det känns som att jag har ganska mycket tid och nu har de här frågorna hoppat ett tag. Och då vill jag gärna säga att vi socialdemokrater, vi går inte till val på någon otydlig lagom paroll. Utan vi går till val på att vi vill bygga ett starkare gemensamt Europa. Och det handlar väldigt enkelt om att vi måste se människor och företag. Vi har en jätteutmaning att jobba för de demokratiska rättigheterna i EU. Jag har deltagit i ministerrådet i förhandlingar. Jag har mött dem här. Jag har suttit vid samma bord och försökt förhandla med de länder som idag har de högerextrema partierna i sina regeringar. Därför är det så viktigt för mig som socialdemokrat att göra och stå upp för det som vi har gjort i Sverige. Och det är vi ett antal partier här vid bordet som har gjort. Nämligen att hålla de högerextrema partierna utanför inflytande i regeringsmakten. För det finns en risk att den skalan suddas ut, Thomas. Och då är vi på ett farligt sluttande plan. Så nu är det viktigt att vi använder den kompetensen vi har i Sverige. Människor och företag får stå upp för de demokratiska rättigheterna. Då kan vi bygga ett starkare Europa. Och så får jag ställa en följdfråga till dig där. För du pratar om vad vi har gjort i Sverige. Vill du alltså exportera januariöverenskommelsen till Europaparlamentet? Det jag vill ta med mig, nu har jag inte träffat Stockholms handelskammare så ofta, men Sydsvenska handelskammaren har jag haft glädje genom åren och samarbetar väldigt mycket med. Och jag vet hur viktigt det är att vi knyter samman arbets- och livsvillkor för människor med ett framgångsrikt företagande. Och det jag tar med mig allra mest till Europa, det är samarbete, samverkan och att vi hittar lösningar. Politik är både konflikt och kompromisser, men i det läge vi har i Europa idag, med stora utmaningar, då är det faktiskt ett allvarligt läge för kompromisser och då måste alla partier bjuda till. Sara Skyttedal, vad tror du om ett paneuropeiskt januariavtal? Ja, det skulle ju vara lite synd eftersom det skulle bli mindre av bra politik då, precis som det har lett till i Sverige. Jag tycker det, precis som Thomas Debe var inne på, att det här är lite av ett positionerande, det här man försöker göra Sverigedemokraterna till huvudroll i det här valet. Nu är inte de här i rummet, men trots det så dominerar de den här debatten. Jag kan konstatera att alla partier som står här just nu förhandlar med Sverigedemokraternas partigrupp i Europaparlamentet, har inte gett besked om att man ska sluta göra det. För min del så kommer mitt löfte till mina väljare vara att jag kommer kämpa för att se till att få de sakpolitiska reformer som jag tror behövs för Sverige, för att vår industri ska stå stark, att det är i centrum för min kandidatur. Det är politiken och jag är beredd att göra det jag kan för genom den, precis som mina tidigare, de som har varit företrädare för de andra partierna i Europaparlamentet har gjort innan. Om det är ett nytt bud som ligger nu för den kommande mandatperioden, ja, men då är ett besked jag gärna lyssnar till. Men än så länge så är det faktiskt bara tomt positionerande som inte har någon som helst konsekvens i verkligheten. Bordet Seid? Nej, men då har jag en fråga till... Kort. Ja. Jag vill bara poängtera skillnaden på det som resonemanget som var nyligen att vi röstar för varandras förslag och så vidare. Att det är skillnad på att samarbeta och att förhandla. Förhandla så kompromissar man med sina förslag och det är väl bara en belysning jag vill göra utöver. Men sen så har jag inget att kommentera ifall du inte vill att jag ska gå in på klimatpolitiken. Nej, men det kan vi återkomma till strax. Då vill jag fråga dig, Abir, är det skillnad på att förhandla och samarbeta? Jag vill återgå till det här. Det är ingen som har nämnt Sverigedemokraterna eller någonting, utan vi pratar om just den här värderingsmässiga förskjutningen som sker allt eftersom. Litet i taget, men den sker. Och kanske för någon människa som har en annan bakgrund, det märks så himla tydligt på hur man blir bemött, både i sociala medier men också ute i samhället. Det har förändrats, det är ett faktum.
Det är liksom ingenting att idra om egentligen. Och därför är det så viktigt att ta den här värderingskampen. Det handlar inte om vilket parti som får inflytande eller inte. Det handlar om vilka värderingar vill vi ha i vårt samhälle och i vårt Europa. Vill vi ha ett partier eller krafter som tycker att demokrati är ett tåg att hoppa på för att komma till makten och sen hoppa av för att skapa demokratiskt auktoritära system? Eller vill vi ha demokrati på riktigt? Jämställdhet, jämlikhet, alla människors lika rätt och värde, är det passé? Är det långtråkigt nu att snacka de här frågorna? Det är högst aktuellt på den europeiska agendan. Mass. Jag håller med om att det absolut finns en värderingsförskjutning. Alltså, den ser vi i Europa. Vi har populism som växer till både höger och vänster. Men min poäng är att jag tycker alla politiker, mitt eget parti och andra partier, lite oftare borde ställa sig frågan varför populismen växer. Att vi är emot den är en sak. Att vi kan ta diskussionen i sak är en sak. Men jag tror det väldigt mycket handlar om att vi i Europa just nu inte klarar av att hantera genuint så svåra frågor som handlar om invandring, som handlar om kriminalitet. Att vi inte har tillräckligt mycket av framtidstro i Europa. Jag tror att det är bättre att gå på de samhällsproblemen och försöka lösa det. Sen låter det lite grann när man lyssnar på andra här, ungefär som att det är ungefär ett inrikesval igen. Men i verkligheten i Europaparlamentet så fungerar det idag på det sättet att väldigt mycket av arbetet som går fram, det sker i samarbete mellan EPP-gruppen, det vill säga jag och Sara förhoppningsvis, och Helen. Det är verkligheten i Europaparlamentet. Ibland får ni vara med också, det är sant. Det är verkligheten i Europaparlamentet för det normala. Men ja, även andra mer obskyra partigrupper, kommunister, högerpopulister, får ibland inflytande när det krävs för att nå majoritet i lagstiftningsarbetet. Det är bara fånigt att stå här och få det här att låta som att det handlar om något samarbete med de här partierna. Helene Fritzson, du får sista ordet i den här frågan. Jag tror att det är precis som den erfarenhet jag har av den kommunala nivån, att då går det alldeles utmärkt i en del frågor att samarbeta socialdemokrater och moderater och också andra partier. Och det är jag väldigt positiv till, det kommer jag också vara i EU-parlamentet. Den gräns som vi inte alla har dragit lika tydligt, det är att jag är helt kompromisslös när det gäller att samarbeta eller inleda samtal med rent högerextrema partier. Det kommer inte att hända. Tack. Nu tänkte jag att vi ska röra oss över lite mer i sakpolitiska frågor och mindre förhandlingstekniska sådana. Framför er har ni skyltar. Kan ni hålla upp dem en gång? Du ska bara säga nej till allt, tänkte jag. Det är, nej, säger partiet, Miljöpartiet. Miljöpartiet. Ja, nej till allt. Nej till allt, men nu får även du möjligheten att säga ja. Jag kommer kasta in lite frågor ni har att ta ställning till här, just för att faktiskt få reda på vad ni tycker. Och den första frågan, nu ska vi gå in på att prata lite mer om miljö och klimat. Vi har redan touchat på kärnkraften. Men någonting annat som också finns i debatten som föreslås av Miljöpartiet, vill jag minnas, det är en klimatskatt. Och då skulle jag vilja på en EU-nivå, just för att komma åt. Nu säger vi att det är så i alla fall. Här kommer frågan åtminstone. Behöver vi en klimatskatt på EU-nivå? Ja eller nej? Jag tänkte att ni... Ja, och det kommer ni såklart kommer ni få utveckla vad ni tycker. Vi börjar med Loren, sen ska du få prata Helena också. Det som är själva förslaget är ju inte en gemensam skatt på EU-nivå där EU får pengarna, utan det är ett förslag till en miniminivå. För, och jag tycker det är så man generellt ska tänka på EU, att men, vi har ett gemensamt projekt, alla ska hålla en miniminivå åtminstone, och det ska gå tillbaka till medlemslandet. Och det handlar delvis om att vi har ett väldigt utvecklat system för handel med utsläppsrätter som påverkar industrin. Men vi har inte ett system att reglera de utsläpp som sker till exempel inom transporter. Och därför är det viktigt att liksom titta vidare på hur kan vi få klimatpolitiken att täcka in fler områden och att alla, liksom ingen ska slinka undan sitt ansvar i den här frågan. Vad säger du om det, Helene? Ingen ska slinka undan sitt ansvar i klimatfrågan. Nej, absolut inte. Och för den som vill titta mer på detta så gjorde Ekot en granskning för 14 dagar sedan av vilka partier som har tryckt på den gröna rätta knappen när det gäller att ha en tuff klimatpolitik i EU. Jag tycker att den redovisningen är tydlig och det innebär att jag står upp för alla de gemensamma förslag som vi har i EU för att klara klimatutmaningen. Däremot är definitionen på skatt och avgift, den är ett seminarium i sig. Mm. Men utsläppsrätterna är ett bra exempel på att där måste vi gå hårdare fram. Jag tyckte jag såg ett ja här borta någonstans också. Ja, ska EU ha beskattningsrätt?
man lyssnar till forskningen och vad de säger är den allra, allra starkaste åtgärden för att komma åt växthusgaserna, så är det en koldioxidskatt, och det är därför Liberalerna har det som en av våra främsta frågor. Både en koldioxidskatt och en flygskatt på europeisk nivå. För vi ser exempelvis den flygskatten som vi nu har ingått i januariavtalet, att den inte har lika stark effekt som den skulle kunna ha på europeisk nivå. Så vi är för det, och vi tror att vi behöver göra mycket, mycket mer på europeisk nivå när det kommer till miljö- och klimatfrågor. Om man tittar på energiförbrukningen i Europa, 73% är fossil energi. Om man tittar till hur mycket subventioner som går till fossila bränslen i Europa, det är 1 000 miljarder. Det finns jättemycket man skulle kunna göra på europeisk nivå för att åstadkomma de här förändringarna. Och vi kan vara hur duktiga vi vill i Sverige, men om inte vi får med övriga Europa så kommer inte vi kunna göra den skillnad vi vill göra. Abir, behöver vi en europeisk flygskatt? Nej, men vi behöver nog utveckla vårt utsläppsrättssystem, eller utsläppshandelssystem. Och där borde vi göra faktiskt även större sektoriella ingångar till det, så att flera sektorer involveras. Men så här rent av flygskatt så här på europeisk nivå, det står inte Centerpartiet, det driver inte Centerpartiet idag. Är vi ändå inne på systemet med utsläppsrätter? Ta fram era ja- och nej-skyltar igen. Jag har en ny fråga till er, och det är: fungerar systemet med utsläppsrätter tillfredsställande idag? Då måste jag ju ändå, jag måste börja den här änden igen. Er regering har, om jag inte missminner mig, köpt utsläppsrätter just för att begränsa utsläppen. Samtidigt menar ni att systemet inte fungerar. Lorentz, vill utveckla? Men alltså så här är det. Anledningen till att jag tvekade i början är att det fungerade väldigt uselt för några år sedan. Ett ton utsläpp kostar ungefär som en pizza att köpa och släppa ut hur som helst. Men det som är så positivt nu, det är ju att regeringen, Sveriges regering, har ju drivit det som kallas för The Swedish Proposal i EU och fått igenom det. Och det har gjort så att priset nu har gått upp till 250 kronor per ton. Alltså en rejäl ökning av priset, så att nu är jag nästan ändå villig att liksom säga att ja, men det börjar fungera bättre. Det här var för övrigt då Moderaterna emot, det kan vi bara skicka med. Moderaterna ville att vi skulle ha en mycket mindre ambitiös utveckling av utsläppshandelssystemet. Det är deras track record när det gäller klimatfrågan i EU. De är emot helt enkelt. Du svarar på det, Thomas. Jag tror att om man höjer nivån något så är det ju på det sättet att Moderaterna i Europaparlamentet, vi vill få ut så mycket klimatnytta som möjligt. Vi vill att Europa ska gå före, vi vill att Sverige ska gå före. Men det måste också finnas någon rimlighet i klimatpolitiken. Alltså, jag är väldigt stolt över så långt som vi kommer nu när det kommer till det förnybara utsläppen i EU. Men problemet är ju att vi har länder som Polen, länder som Ungern, som i princip inte har några krav på sig överhuvudtaget när det kommer till att minska utsläppen. Då kan man konstatera att ja, men titta på Sverige, vi är fantastiska. Ja, det är vi. Men om poängen nu är att rädda klimatet, att få göra stora förändringar, då menar jag också att man måste ha en klimatpolitik som också tar in att vi får större tryck på andra som också måste göra sitt. För jag tror att ska klimatpolitiken bli, alltså ska den fungera och verkligen få effekt, då behöver vi få länder som Indien, Kina, USA att inse att man kan alltså minska sin påverkan på klimatet och ändå ha tillväxt. Det är ju så vi i grunden är klimatet. Svar, måste jag slutreplik. En väldigt kort slutreplik. Nej, men det är väldigt ofta så att på kommunal nivå så säger Moderaterna vi måste lösa det nationellt, och på nationell nivå så säger Moderaterna vi måste lösa det på EU-nivå. Och sen när vi kommer till EU-nivå så gäller det ändå inte. Så att man är liksom emot nästan oavsett vilken nivå man är på. Och det säger väldigt mycket om, ja men så är det faktiskt. Alltså, det här blir sista ordet från Thomas, sen så vill jag gå vidare. Moderaterna, vi är för mer av klimatbestånd. Vi vill gärna utveckla handeln med utsläppsrätter. Vi står för mer förnybart och vi står för mer kärnkraft. Det var en politik som på riktigt skulle kunna se till att rädda oss undan klimathotet. Ja, jag vill också fråga dig, Sara Skyttedal, innan vi går vidare här i debatten. Du vill göra EU lagom igen. Finns det en lagom klimatpolitik? Ja, men det är ju en klimatpolitik som tar fokus på konstruktiva lösningar som faktiskt inte handlar om att ge sin form av sifferbingo, utan att faktiskt se till att vi klarar av att vara det här föredömet som Thomas Tobé säger att vi måste vara. Jag tror att det är nyckeln. Om vi ska se till att resten av världen hakar på, då måste vi se till att det går att kombinera
omställning med tillväxt. För tillväxt är inte någonting liksom banalt. Det är, som det ibland låter liksom på miljöpartister, att vi ska sänka standarden. Det är någonting som utrotar fattigdom i tillväxtekonomier. De kommer inte avstå från den tillväxten på grund av våra krav ifall vi inte visar att det går att kombinera. Och där tror jag att vi behöver använda de huvudsakliga verktyg som vi har. Jag satt upp den i nej-skylten till utsläppsrätter, inte för att jag är emot, utan för att jag tror att vi kan utvidga det systemet. Dels inkludera fler länder, bland annat har Schweiz gått med redan. Jag tycker att vi kan inkludera fler områden i det för att det ska fungera bättre. Det är det huvudsakliga verktyget EU, och det ska vi ha, inte skatter på EU-nivå. För det går inte bara att säga ja till en typ av EU-skatt, då får vi en hel del annat också som kan bli beskattningsbart. Det blir sista ordet i klimatfrågan. Jag är ledsen, Lorentz. Vi ska gå vidare och prata, kolla våra kandidaters EU-kunskaper. Jag har tagit fram ett quiz tillsammans med mina kollegor. Och vi kommer göra så här att den som känner att de kan svaret på mina frågor säger sitt namn. Vi kommer börja ganska mjukt, som jag tror ni ser, hur många mandat har Sverige i Europaparlamentet idag. För att sakta skala upp nivån lite. Jag tycker man ska... Jag kan säga nej också, jag håller inte med, det är en dum fråga, såklart. Men jag kommer inte godkänna det svaret, utan då åker man ut. Och första frågan då, hur många mandat har Sverige i Europaparlamentet idag? Uppvärmningsfrågan. Ja, Helene tror jag var på först här. 751. Nej. Hur många Sverige har Sverige? Ja. Ja, bra. Bra, helt rätt. Då går vi vidare, 20 har jag skrivit, vi kan få 21. Nästa fråga då, hur många länder, medlemsländer har EU? Ja, bil först tror jag. 28 och kanske 27 så småningom. Ja, men det är bra, det är bra. Jag tycker kunskaperna sitter. Vi fortsätter. Vi har... Jag tänker vi ska skala upp det här. Hur många ledamöter sitter i Europaparlamentet idag? Och den har vi varit inne på, nu är Said först här. 751, precis. Bingo. Vi fortsätter. Hur många människor är medborgare i EU idag? Thomas. 500 miljoner är rätt. Nu tycker jag att jag börjar komma in på klurigare saker, men vi fortsätter. Vilket land i EU har flest mandat i parlamentet och hur många mandat? Sara. Vi måste svara i micken, hälsar Fabian till. Tyskland, och de har strax under 100. Det är helt korrekt. Tyskland, 96 mandat. Sista frågan. Hur många länder har euron som valuta? Helene, varsågod. Ta micken, där igen. 19 eller 17? 19. 19, ja. Och det för oss sömlöst över på nästa fråga. Nu ska vi prata lite mer om hur EU-samarbetet påverkar Stockholm och Sverige. De av er som är minst intresserade av börs och valutor och annat har noterat att senaste åren har den svenska valutan fallit. Det påverkar såväl svenska semesterfirare och resenärer som svenska bolag som exporterar. Och även importerar för den delen. Och då är ju frågan euron. Och behöver vi euron, Said? Jag känner mig väldigt träffad och utpekad. Och, ja, det är bra. Från Liberalernas sida så är vi starka Europavänner, som jag hoppas har blivit uppenbart här. Vi stödjer euro och att vi i Sverige ska vara en del av det europeiska ekonomiska samarbetet, och det har vi varit ganska länge. Och vi tror att det är viktigt för Sverige att vi är en del av den inre unionen. Vi tror att mycket fler beslut kommer fattas där på sikt. Vi tror att det är bra för konsumenter. Vi tror att det är bra för företag och svensk ekonomi. Och det i sin tur innebär att det är bra för svenska jobb och svensk välstånd. Så vi får ett euromedlemskap. Är det dags för euro? Jag har ju i Sverige haft två folkomröstningar, och jag är så gammal så jag har röstat i båda. Jag röstade ja till att vi skulle gå med i EU, men jag röstade nej till euron. Och som ni vet var mitt parti väldigt delat i den folkomröstningen. Jag har också varit lite kaxig och sagt att jag tycker jag har fått rätt i båda. För Socialdemokraterna är det inte aktuellt idag. Vi respekterar folkomröstningen. Dessutom vill jag lägga till, vi har över 5 miljoner i arbete i Sverige, varav 1,4 miljoner jobbar i en exportrelaterad verksamhet. Det går bra för Sverige. Vi har högsta sysselsättningsgraden och vi placerar oss väl i ett europeiskt sammanhang utan att vara medlemmar i euron. Lorentz, det är dags.
Vi har haft en folkomröstning om det här och den respekterar vi och vi tror inte heller att det är klokt. En av våra andra toppkandidater brukar uttrycka det som att det är ungefär som att ha en och samma temperaturmätare för hur olika medlemsstater ska klä sig beroende på kyla och värme och sådär. Det är lite samma sak här. Alltså att hur ska man veta när ekonomin behöver kylas eller eldas på lite? Och det problemet står eurosamarbetet inför jämt och ständigt just eftersom det är så olika ekonomier och olika ekonomiska aktiviteter i de olika medlemsstaterna. Så att från vår sida är det nej. Att Said är sugen på att svara er båda. Definitivt så. Jag tror att man behöver skilja på monetär politik och finansiell politik. Den finansiella politiken kommer vi fortfarande kunna förfoga över. Att Riksbanken då skulle vara på europeisk nivå, det tror jag inte hindrar oss för att kunna kyla eller värma svensk ekonomi. Ett exempel skulle kunna vara att ekonomin ser annorlunda ut ifall du är i södra Sverige eller ifall du är i norra Sverige. Men det hindrar inte svenska Riksbanken att kunna ge rekommendationer för hela nationen. Så jag tror att det finns ingen motsättning i det. Och om man tittar till hur det skulle slå mot svenska jobb, svensk välstånd som tidigare talare var inne på, skulle det här öka. Om man tittar på att svensk välstånd har ökat med 50% sedan medlemskapet skulle det öka ännu mer. Två tredjedelar av vår export går ju till europeiska länder och jag tror att det skulle gynna både svensk export. Och det är där morgondagens beslut kommer fattas, så vi behöver sitta vid det förhandlingsbordet. Är det dags? Enligt Centerpartiet, nej. Vi respekterar folkomröstningen. Enligt Abir, ja. Så jag tycker absolut att det finns ett värde att faktiskt sitta med och bestämma och ha hela spektrat av villkoren. Snarare än att bara sitta med på vissa möten och vara halvt utanför, halvt inne. Så för mig som är en väldigt stark ivrare och en enorm EU-vän så tycker jag att det finns ett värde att också införa euron i Sverige. Men jag förstår att det finns ett emotionellt värde faktiskt i den svenska kronan. Och det ska man inte underskatta förutom de ekonomiska aspekterna givetvis och de ideologiska skillnaderna. Men det finns också ett emotionellt värde. Sara, avviker du också från partilinjen? Så min partilinje är väl lite otydligare på att säga. Så jag kan väl säga att jag kan nog klämma in mig i den. Mitt parti är lite självkritiska till vi hanterade folkomröstningen om euron. Vi var på ja-sidan då. Men vi kan ju konstatera nu att den konstruktion vi har för det monetära samarbetet idag inte är liksom ultimat utifrån det som vi tror skulle fungera. Det är svårt att ha en gemensam valuta och ha helt skilda finanspolitiska förutsättningar. Jag tror också att det är väldigt uppenbart att liksom, det var bara ett land som uppfyllde alla kriterier för att gå med i euron när man gick med. Det är Luxemburg. Det är uppenbart att det inte kan fungera optimalt om liksom även länder som Tyskland och Frankrike gör olika undantag. Jag tror också att vi står inför en lågkonjunktur och jag tror att den kommer att sätta tuff press på eurozonen. Jag tror inte vi kommer ångra att vi står utanför då. Sista ordet i den här frågan, Thomas. Moderaterna landar i ett nej. Vi tycker inte att det är läge. Dels har vi såklart haft en folkomröstning och det tror jag alla politiker brukar säga att vi respekterar folkomröstningsresultatet. Möjligtvis ska man börja fundera när det gäller Brexit om jag ska vara ärlig. Men jag tror vi har det så här, det finns problem så som det är idag. Det här är inte ett perfekt valutaområde. Och precis som Sara Skyttedal var inne på tidigare, jag tror vi kommer få en helt annan diskussion när vi nu tyvärr också går mot en period av lågkonjunktur. Och där jag nog måste säga att den ekonomiska friheten som detta lilla, enormt exportberoende land ändå är. Där måste jag säga att jag ser faktiskt fler fördelar idag med vår egen valuta än med euron. Även om jag på en ideologisk grund liksom inte är någon motståndare. Det är klart det finns fördelar med en gemensam valuta och Europa-integrationen. Men om man ska ta strikt det svenska intresset så landar jag ändå i ett nej idag. Jag vill be er att ta upp skyltarna igen. Nu ska vi gå över till en annan fråga som också är väldigt viktig för Stockholm och Sverige som litet exportberoende land i norr. Vi ska prata fri rörlighet. Det handlar om allt från kompetensförsörjning till en rad andra frågor. Och min fråga till panelen är om den fria rörligheten fungerar ändamålsenligt idag. Ja eller nej? Det är svårt, säger Lorentz, men den kommentaren får han också första ordet. Tveka på de här ja- och nej-frågorna, för då får man alltid ordet.
Nej, men jag tycker alltså det är ju en av grundbultarna i EU och inte minst för näringslivet och för handel och människors möjlighet att liksom uppnå sina drömmar, flytta och plugga och liknande. Jag tycker väl att vi uppenbarligen behöver jobba mer för att se till så att den migration det leder till hanteras på ett bättre sätt. Integrationsmässigt men också liksom vad gäller liksom löner och se till så att alla har ett bra skyddsnät naturligtvis. Sen så tycker jag, liksom jag som ändå är fortsatt nördig på miljö och klimat, jag tycker vi behöver bli ännu bättre på standardiseringar som är liksom ambitiösa och framåt. Idag finns det jättemånga olika miljömärkningar. Det tycker jag är ett hinder för handel inom EU. Där borde vi bli bättre på att ställa ännu högre krav och ha gemensamma standarder. Och sådana saker. Och ekodesigndirektivet för att bli ännu mer nördig och så vidare och så vidare. Så att jag tycker ändå att i huvudsak funkar det bra, men det kan utvecklas. Jag såg ett gäng nej-skyltar här borta i hörnet. Thomas. Vi behöver mer fri rörlighet när det kommer till mycket av tjänster och handel, kapital, det är givet. Men vi har också fått ett antal stora bekymmer och det är kopplat till kriminaliteten. Alltså, vi har idag alldeles för fri rörlighet för kriminella i Europa. Alltså, en majoritet av alla bostadsinbrott i Sverige begås av stöldligor. Vi har stora problem också med illegala vapen och narkotika som kommer till Sverige som göder mycket av den gängkriminalitet som vi har i Sverige. Och jag tror att ska vi långsiktigt vinna stöd för fri rörlighet i Europa, då måste vi stoppa den fria rörligheten för de kriminella. Och det handlar om att ge mer befogenheter på europeisk nivå till Europol. Det handlar om att dela mer av information mellan våra polismyndigheter. Det handlar om att vara väldigt tydlig med att även om du är EU-medborgare, begår du alltså ett brott i Sverige, så ska det kunna vara förenat med utvisning och vi kommer begränsa din möjlighet att kunna komma till Sverige igen och begå brott. Det här tycker jag är rätt viktiga frågor att få ordning på. För får vi inte ordning på det här, då kommer vi i förlängningen att, tror jag, att tappa bort väldigt mycket av den här grundtanken med den fria rörligheten för människor i Europa. Abir, håller du med om de här problemen som Thomas målar upp? Delvis ja, men det kruxet är att man vänder det på människor mot människorna. Jag tycker att vi måste först attackera systemen som inte funkar idag. Och sen börja kanske titta på vad är det människorna gör. Och en förvirring som alltid äger rum i den här debatten. Dels är det migration och sen är det fri rörlighet för EU-medborgare. Och där har vi skrivit under att vi ska ha fri rörlighet för våra EU-medborgare. Det är det stora värdet för våra medborgare. Det är därför de också vill vara med i EU. Förutom att man har då fri rörlighet av kapital, tjänster och även nu digitala tjänster och så vidare. Men det är inte att beblandas med migrationen som kommer utifrån. Det är någonting annat. Där finns det ekonomiska migranter, där finns det människor som flyr undan krig, som har rätt till asyl. Det är inte samma saker och jag hoppas att vi mäktar med att hålla isär diskussionerna. Vi får inte skrämmas av den här debatten som kör, där man liksom rullar ut allihopa som om de vore hot mot Sverige. Det är beklagligt. Mittson, håller du med om att debatten är förenklad? Alltså, fri rörlighet är ju fantastisk när den fungerar. Men den är ju helt förfärlig när det handlar om att det blir en fri rätt att utnyttja arbetskraft i olika länder. Och där har ju vi socialdemokrater drivit väldigt hårt att vi måste ha ett tydligt regelverk. Det som kallas för utstationeringsdirektivet som våra ledamöter har drivit på, som vi har ett nytt nu, som innebär att när utländsk arbetskraft kommer och ska jobba på svensk mark, då ska svenska kollektivavtal gälla. Jag tror att alla som sitter här i salen vet att den svenska modellen har tjänat Sverige väl. Annars hade vi inte haft den högsta sysselsättningsgraden i Europa. Och det är precis det som gör att vi tycker det är viktigt att vi har regler också på europeisk nivå som gör att vi kan säkra löntagarnas villkor. Annars får vi bekymmer med den fria rörligheten. Sen ser vi ett annat exempel är ju Brexit. Vi har 100 000 svenskar som sitter i Storbritannien idag och inte vet vad som kommer att gälla nästa vecka. De blir i en hård Brexit tredjelandsmedborgare. Och vi har ungefär 20 000 britter här i Sverige.
Det är klart att det är kanske just nu det tydligaste exemplet på hur värdefull den fria rörligheten är för oss EU-medborgare, då faktiskt våra ungdomar eller vår arbetskraft kan röra sig fritt i EU. Så den ska vi vara rädda om, men vi ska ha ett ordentligt regelverk som gör att man inte kan dumpa löner och utnyttja människor. Said, behöver vi ett ordentligt regelverk som gör att man inte kan dumpa löner? Ja, du ställde en fråga precis nyligen i jag tror det var, är det en förenklad debatt? Och det jag då bara skulle vilja beskriva eller beröra lite grann är att det är inte bara de högerpopulistiska krafterna som hamnar just i den förenklade debatten, utan det har ju också Socialdemokraterna gjort. Om man tittar på vilken retorik Nigel Farage och Boris Johnson hade, så var det ju ta tillbaka kontrollen som var deras paroll. Och när man tittar på Socialdemokraterna nu så tycker jag också att de har en förenklad debatt när de säger och går ut med budskapet som att vi ska ta tillbaka kontrollen. Det är en farlig retorik och som jag hoppas inte kommer fortsätta att prägla debatten. När det kommer till arbetskraft och rörligheten i Europa skulle jag vilja dela in i tre delar. Och jag vet att det finns jättestora utmaningar i Sverige för kompetensförsörjning och så vidare. Men jag tror att det ena handlar om att försöka attrahera kompetens till Sverige och till Europa, utanför Europa, och där så tror jag att man behöver bli mycket duktigare i Europa på blåkortsystemet och viseringssystemet. När det handlar om rörligheten inom unionen så tror jag att det finns jättemycket att göra, för den fria rörligheten är ju ändå den viktigaste bestående delen för att vi har en varaktig fred. Men på vissa områden så är det ingen rörlighet. I tjänsteområdet finns det särskilda villkor som gör att du inte kan arbeta i andra länder, yrkeskorten och så vidare. Så jag tror att man kan göra betydligt mer för att förenkla rörligheten inom unionen. Och sedan slutligen så behöver vi också ta tillvara på alla människors potential. Det handlar om de som kommer till Sverige, alltså integrationspolitik i de olika länderna. Men det handlar också om den potentialen som finns hos kvinnor i Europa. Om man tittar i Italien så är det 50% av kvinnorna som arbetar. Om man tittar i hela unionen så är det 65%. Och där tror jag att vi behöver göra mycket mer som union för att få dem på banan. Tack. Fritzson har bett om en kort replik. Efter det så har jag skjutit av. Ja, men en kort replik till partierna på högerkanten måste ju vara: vad svarar vi de svenska byggarbetarna, de svenska lastbilsåkarna, när de ser hur företag kommer, inte minst i Skåne som jag kommer ifrån, kommer in från Europa, utnyttjar utländsk arbetskraft, de sover i lastbilshyttarna. De har ingen reglerad ledighet. De har inte den lön som finns i Sverige. Vi riskerar ju faktiskt också de svenska jobben. Där är ni svaret skyldiga. Nu är det väldigt många som ber om ordet här, noterar jag. Kort. Sara Skyttedal. Jag ska svara på det, så att det löser sig fint. Så här. Jag kan förstå att det är väldigt bekvämt för Socialdemokraterna att prata och måla upp den här bilden om att högern vill dumpa löner och prata om utstationering. Alla här vill ha ett regelverk för vad som ska gälla ifall man arbetar i Sverige. Vi må ha olika ingångar i hur det ska lösas, men att det skulle vara någon form av laissez-faire-inställning som råder här, det stämmer ju inte. Frågan är ju istället varför Socialdemokraterna pratar om det här men istället föreslår att man ska föra över hela arbetsmarknadspolitiken till EU-nivå. Inte bara kontrollen över utstationering, utan man föreslår sociala pelaren med socialförsäkringssystem. Deras Europaparti vill ha en A-kassa som är europeisk. Varför det blir bättre förutsättningar för svenska arbetare ifall vi kompromissar med arbetsmarknadspolitiken med rumäner, bulgarer och polacker? Jag förstår inte det. Jag tycker rent av den här parollen som LO har just nu om att ta tillbaka kontrollen är helt falskt, när Socialdemokraterna faktiskt går till val på att ge bort kontrollen över svensk arbetsmarknadspolitik. Det är jättekort, sen kommer det komma en ny kortfråga, så du får vara jättesnabb. Jag tror faktiskt att jag på ett bättre sätt kan förklara den socialdemokratiska jobbpolitiken än vad Sara Skyttedal kan. När man säger att vi vill lagstifta i EU om den sociala pelaren så är det fel. Vi har alltid i arbetarrörelsen stått upp för människors livs- och arbetsvillkor. Och som jag sa, det har tjänat Sverige väl. Det kommer vi att fortsätta att göra. Och vi vet när vi ser i EUs protokoll vilka som röstar för eller emot att vi ska ha kollektivavtal och gällande regler, Sara Skyttedal. Nu är vi inne på att prata sociala pelare och väldigt nära. Jag skulle vilja be er ta upp de här skyltarna allihopa, för jag tror att publiken också är väldigt nyfiken. Jag tror att det blir nej. Jag tror att det blir nej. Jag ska säkert på att jag ska sätta upp en nej. Nu får du inte formulera med negation eller något sånt. Nej, det ska inte jag lova. Jag är snäll. Behöver EU en social pelare? Ja eller nej? Och då skulle jag vilja släppa in Helene igen, för jag tror att du har ytterligare någonting att säga.
helt obegripligt hur man kan vara så rädd för den sociala pelaren. Det är så Sverige, så vi tillsammans har byggt Sverige mellan arbetsgivarna och arbetstagarna i ett partsgemensamt arbete där vi har bra avtal som innebär att man har kompetensutveckling, man har sociala rättigheter, man kan se till att man får utbildning och man har en trygghet också när man sen har slutat sitt arbetsliv. Och vem här inne tror att de förutsättningarna blir sämre i Sverige för att vi jobbar för att de ska bli bättre i andra medlemsstater? Det blir min fråga. Thomas, då ska du få besvara den frågan. Tyvärr är de svenska socialdemokraterna genuint naiva i den här frågan. Alltså, ni tror att vi ska lyckas övertyga de övriga 27 om exakt så som vi i Sverige vill ha arbetsmarknaden. Exakt det ska ni bara acceptera. Faktum är att det finns 27 ytterligare åsikter kring hur vi ska reglera arbetsmarknader. Och det är där man kommer ner till själva den grundläggande frågan. Finns det ett europeiskt mervärde att Bryssel ska få mer vakt kring hur vi reglerar löner, arbetstider? Eller är det en nationell kompetens som vi bäst löser genom den svenska modellen? Och där tycker jag att det är bättre att stå fast vid att det är den svenska modellen. Det finns andra frågor där det finns ett europeiskt mervärde. Och det är de som vi diskuterade tidigare. Klimatet, invandringen, kriminaliteten. Men här har ju Socialdemokraterna nu öppnat upp för detta. Och konsekvenserna kan bli väldigt stora. Och man ska väl säga så här. Här är det ju nere i Europaparlamentet. Finns det ingen vänster och höger i den här frågan. Det finns massor med partier i min och Saras högergrupp som älskar det här initiativet från Socialdemokraterna. För de tycker att det är mer naturligt att lagstifta om löner, att vi ska få europeisk lagstiftning och reglering på detta. Men det här är genuint emot det svenska intresset. Alltså vi kommer att bekämpa det här med kraft, med allt vad vi kan, och vi har en del jobb att göra i vår egen grupp. Men det är naivt från Socialdemokraterna att fortsätta driva detta, och särskilt nu när ni ser vad det är på väg någonstans. Abir, håller du med om att den svenska modellen och den sociala pelaren står i konflikt med varandra? Ja, till stor del ja. För att precis som Thomas sa, att det är jättesvårt att få andra 27 eller 26 länder att bara bli kära i den svenska modellen. Då har vi en jättestort arbete att göra. Men jag vill bara säga en sak. Det är någonting som har gnagt mig här under tiden vi har stått. Det är att du, Thomas, konsekvent hela tiden säger, nämner invandring och sen brottslighet. Jag hoppas att du kanske kan ha ett ord emellan så att det inte blir bara som att de är konsekvenser av varandra. Jag vore väldigt tacksam för att det känns inte alls bra. Det är klart att det finns en stor skillnad däremellan. Vi behöver ha en gemensam invandringspolitik. Sen behöver vi också hantera kriminaliteten. Däremot så tror jag vi ska väl och säga så här. Just nu ser vi hur väldigt många människor lever i skuggsamhällen i Europa. Det vill säga, man har inte fått ja på sin asylansökan. Lätt blir idag krafter för kriminella nätverk. Vi ser det i Sverige, våra utsatta områden. Väldigt många unga killar som dras in i kriminalitet. Så att helt liksom inte se hur invandring också kan ha en påverkan i möjligheten att rekrytera in personer till kriminella nätverk. Den kopplingen måste vi se, för det är en realitet. Vill jag dra tillbaka frågan lite mot social. Bara en liten kommentar. De här killarna, de är födda och uppvuxna, gått i svensk skola hela sina liv. De är inte invandrare. Tack så mycket. Låren Stovat, du har inte sagt mycket om den sociala pelaren ännu. Nu vill jag tack. Vad du tycker. Jag tycker att debatten blir ganska märklig. Därför att det låter som att det finns två alternativ att välja mellan. Antingen så har inte EU någon socialpolitik överhuvudtaget. Det är ju fel. EU har socialpolitik idag. Eller så ska hela den arbetsmarknadspolitiska och socialpolitiska nivån läggas på EU. Det är inte heller någon som driver. Därför tycker jag att det blir en märklig, konstig debatt här. Jag tycker att det i grund och botten är rimligt att man ska kunna ha en del mer socialpolitik på EU-nivå. Men återigen, grundsynsättet måste vara att det ska vara på miniminivåer. Och sen så ska varje land kunna gå längre. Så att liksom EU, det är exakt samma som med koldioxidskatten. Så att jag tycker att man kan titta på mer socialpolitik, men inte gå hela vägen med att flytta upp allt, vilket ingen egentligen föreslår. Vad säger du, Sara Skyttedal? Jag önskar att det inte var någon som föreslog det. Bland annat så har tyska De Gryne sagt att man nu tycker att EU ska bli ett förenta stater som ska vara en central plats för alla beslut. Socialdemokraterna från Portugal, som ju Helene Fritzon själv känner, säger är sina förebilder på en framgångsrik socialdemokrati i Europa. Det var de som var rapportör för den här sociala pelaren i Europaparlamentet. Och Maria Rodriguez, hon sa att den sociala pelaren bara är ett första grundläggande steg.
Nu följer lagstiftning, gemensam finansiering. Det är också vad EU-kommissionen nu föreslår under kommande mandatperiod som en av sina huvudsakliga prioriteringar. Jag har kämpat i några år inom ramen för EPP, i vår arbetsgrupp för Economic and Social Policy, och slagits mig blodig för att stoppa de här i min egen grupp som då har velat implementera den sociala pelaren hårt. Jag har lyckats ganska mycket, betydligt bättre än vad som har hänt i Socialdemokraternas Europaparti, som vill ha en gemensam socialbidragsnorm, vill ha en bostadspolitik i Europa och vill att en arbetslöshetsförsäkring som ska vara gemensam för alla länder. Här blir faktiskt det är inte en mytbildning som Stefan Löfven har framhållit tidigare. Det är tydligt att de här frågorna engagerar och att det är spännande att diskutera, men vår timme börjar faktiskt gå mot sitt slut. Jag önskar jag hade haft tre till, för det hade jag kunnat hålla på med hela eftermiddagen. Daniela Waldfågel, vill du säga några avslutande ord innan vi tackar för oss? Tack till alla som har varit med oss här idag. Stort tack till alla som har suttit i publiken och stort tack till alla er som har lyssnat på oss via webben. Varmt välkomna tillbaka.